Lucka nummer 10 i gummipans julkalender. Och tittar Det ser ut som att han håller på och är fullfärdig med att göra julklappar. Eh, en julklappar. Men jag tänkte bara meddela här i lucka nummer 9 som vi öppnade igår. Jag var ju lite osäker på eh, vad den här var till för. Här har vi då grinden. Eh, och jag tänkte att den kanske skulle vara så här på sniskan som det är på staket eller såhär i mitten. Men sen så såg jag att de hade ställt den så här så förmodligen så är det då en grind och så ska det vara en grindstolpe på varje sida. Så jag tänkte jag skulle bara meddela det. Det är inte lätt att veta direkt. Nu ska vi i alla fall öppna luckan nummer 10. Undrar vad vi får för dice idag då? Vi ser. Det verkar vara en ganska liten dice. Den är här inne. Jaha! Det var flera stycken. Det kände jag inte ens. Vad har vi här då hörni? Um. Ibland tycker jag det är svårt att veta vad det är för någonting när man står så här. Är det stenar? Eller är det någonting annat? Man ser ju här att det är liksom krakulerat. Um. Så ja. Det beror alldeles på. När man har stansat ut det så ser man ju bättre. Jag har inte stansat ut dem nu så då är det väldigt svårt att se. Bara så här hur det ser ut. Men här har vi i alla fall de här idag. Kan vara stenar, kan vara något annat. Jag kan vara helt ute och cykla igen. Så jag får kika helt enkelt på när de har gjort någonting med det här alstret och se vad det är för någonting. Eller när jag redigerar så brukar det vara så att jag... Ja men det är ju en sån. Men när jag står här då är det helt, helt borta. Men det var dagens lucka i alla fall. Hoppas att du kikar in imorgon så öppnar vi nästa lucka. Ha det bra så länge, hejdå!